Uppgift nummer 5. Två av ekvationerna A till E har reella lösningar. Vilka två? Om ni tänker på roten ur A. Om roten ur A är mindre än 0. Jag menar, förlåt, inte den som jag menade. Om A är mindre än 0, alltså A är negativ, då får vi error i vår miniräknare. Så alla som vi får negativ A där, så får vi ingen reell lösning. Så till exempel i A då, har vi x upp till 2, är lika med om vi subtraherar båda led med 3, så har vi negativ 2. Tar vi roten ur av båda, så ser ni redan att det går inte. Så den här går inte. B. PQ-formel. Minus 2 där, minus 2. Så har vi x upp till 2. Och därmed 6x minus 5. Är lika med 0. Så om vi tar PQ-formel. Negativ P. 6 dividerar med 2. Plus minus roten ur. 6 dividerar med 2. Upphöjt till 2. Minus negativ 5. Så ser vi allting den här. Vi är bara intresserade på de som är under roten ur tecken. Allting den där blir positiv. Så den här. Jag skriver här nu då B. Och sen C. Det är uppenbart. Om vi tar roten ur till båda. Så får vi negativ 9 redan. Så det går inte. D. Minus 2 där, minus 2. Så har vi x upp till 2 minus 4x minus a plus 7 är lika med 0. Så har vi x, PQ-formel igen då. Har vi negativ 4 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 4 dividerat med 2 upp till 2 minus 9. Minus 7, inte minus 9. Och den här, hela den här är bara 4. Minus 7, det blir en negativ, så det går inte det heller. Då har inget annat val. Det ska vara 2. Så ni behöver inte ens tänka på den här. Men för enkelhetens skull så har vi x minus 2 är lika med 0. Det blir ingen error där. Ni kommer att få positiv 2. Och här x plus 2 är lika med 0. Så. Så. Och E där.